Hallå, hallå mina vänner och välkomna tillbaka till kanalen Mustachic. Det är jag som Danne. Och nu kör vi vidare i Bowser's Fury. Jag är råtaggad på det här spelet. Och nu håller Bowser på att komma hit. Åh nej! Jag var inte redo för det här. För jag är just nu i ett område. Jag vet inte vad jag kan få tag på någon shine just nu. Men vi tänker att vi får lösa det. Yes! Eller får vi bara dodgea så mycket vi bara kan. Det är också en grej man kan göra. Yeah! Yeah! Oh god, Bowser kommer. Oh no, Bowser är här. Oh no, I'm scared. Pop. Det var en grej, jag såg den minsann. Nej, det var en sån, okej. Oh god. Bowser. Jag blev lite reddis. Jag är en liten reddis. Liten reddis. Nej, min kraft! Attans bananer. Let's go. Liten reddis. Okej, okay. Absolut. Wow. Mitt i elden, jag bara, what? Oh god. Okej. En grej där inne, eller? Hej Bowser. Kul grej, Bowser. I don't care about you. No. I care a little bit. Okej, okay, I'm sorry. Oh. Försvinner han nu eller vad är han? Stackaren, han bara, nej, den här grabben jag läs. Okej. Okay. Oh. Okej, okay, det är bra. Okej, okay, kan du, jag vill upp här Bowser. Jag har ju för kattkraft, jag kan ju bara komma upp ändå. Åh, oh, ja, vad bra. Hur ska jag komma åt den där? Det är ju rå, ah, okej. Okay. Jag ska bara träffa den här rätt, tror jag. Let's go. Hopp! Nej, jag missar igen! Hoppa ut. Okej, okay, whatever. Jag kör bara. Kan man bara hoppa med kattkraft? Nej, jag tror inte det. Jag tror jag måste ha den här. Och hopp! Där var den! Epic! Yeah! Jag var så nära att ta bort kappa och så av mig själv också. Då försvann den sådär istället, men så kan det gå. Whatever. Vi gjorde det va. Den är borta. Det är kul när man kommer fram på random och börjar bråka men gör det värre liksom. Du vet, jag har 15 stycken. Nu med den från Gigabell. Och när Bowser vaknar så ska jag... Ja, då ska vi slåss. Då ska vi slåss, minns han. Är det en annan Gigabell här, tror jag? Ba-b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 a. Very nice. Jag ska upp i det här tornet. I don't care. Flup. Ah, nu får du lite hemligheter här. Visste du om något som heter Snapchat mode? On Snapchat. Snapchat mode. Där borta har vi en plästering. Vad innebär det? Bara såna här där. All right. Okej, men då vi får ner och kolla. För jag tror... Alltså, jag vet inte hur det här... Au. Au. Vi ska definitivt åka med... Åh, där ska vi haft han! Vi ska haft han. Det här är mitt skal nu. Nej, okej. Okay. Det är ditt skal. Åh nej, är du ledsen? Nej, stackars kissen. Vart är den nu då? Kom igen. Vart är du? Eländiga kattunge. Vart är du? Vart har du gömt dig för din morsa? Den glada kattmamman. Åh. Oh, Bowser. Där är den! Jag ser det minstans. Stanna kvar där borta. Jag kommer snart. Jag ska bara göra en grej. Åh. Joa! Det var ett hål. Åh. Aha. Okej. Okay. Många av dem där. Jag trodde den skulle vara jätterare. Men nu har jag tre. Epic. Jag tar en vanlig. Jag vill inte tappa bort den andra. Så ja. Här har vi den. Kolla. Ja, det är lugnt. Miau. Tre! Har du tre ungar här omkring? Va? Hur långt borta kan de vara? Kan det vara där uppe kan en vara kanske?
Oh, ett moln där uppe. Det ska vi få kolla på. Wow! Hörrni, hörrni, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Ja. De känner sig lurade. Det ska de vara. Upp i ett moln. Är det secret grej? Oh, snap. Och så är det sån här fast... Okej. Okay. Alltså, det är mer, mindre 2D, mer 3D. Hopp. Allihopa. Let's go. Yeah! Alltså, ta allihopa. Då händer det. Epic. Yeah! Very cool! Vi tar den här knappen, nu ska jag göra en grej. Kolla, jag gör så här. Och så gör jag bara... Hadouken! Nice. All right! Klarar den. Epic. Man kan bara göra så här på mynt nu med, om jag känner för det, men... Palla. I don't palla. Okej, okay, så det var en plessig grej här borta, va? Den där ska vi komma ihåg. Plessig ring! Let's go! Vad innebär det? Oh, snap. Okej. Okay. Det var en grej med grejer också. En grej med grejer. Sån ja. Leder den här till... Där är den. I want it. 20 sekunder! Wow! All right, let's go. Och Bowser kommer nu också. Åh nej! Jag vill att han ska vara där borta då. Hopp. Yeah! Awesome. Swim and slide. Swim and slide. Come on, come on, come on, baby now. Ja. Jag måste, vart var det jag var? Det var där borta. Okej, okay, Bowser, du får komma fram nu. Det är lugnt. Jag ska bara, jag ska ha det där borta. Det är lugnt. Oh my god. Hej, Bowser. Och mitt i allting. Okej, okay. Ja, det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Jag vill att du ska komma till rätt ställe. Kan du öppna upp gången här borta? Bowser, kan du bara landa så jag kan skjuta hit då? Det här har varit rå nice. Bowser? Ska du landa här eller? Här... Där har vi dig. Oh god. Huh. Oh, jag borde ta bjällran där, men whatever. Jag blev taggad. Yay. Kapling. That's right. Kom att med Bowser. Ha! Bowser, mest riktiga namn. Det är mjauser. Okej, okay, whatever. Det tog han. Epic! Egentligen ville jag göra den grejen, men jag kände att det var... Oh god, vart har du dina kattungar nu? Är de här i närheten, säger du? Vad gör den här? Ja, oh, han pajade den här nu också när han var här. Awesome, det tänkte jag inte. Så jag helt glömt bort den. Jaha, okej. Okej. Det blev lite långsammare överhuvudtaget. Jag bara, wow! Jag hoppar i slutet. Kolla, nu kommer inte komma fram månen. Kolla nu. Nej. Oh. Oh. Nej, nej, nej! Jag var så beredd på att någon skulle fälla mig och så fäller jag mig själv. Sämst Danne, sån jag. Ja. Så kan det gå. Det har vi inte. Jag vet inte! Epic. Det var roligt ändå. Bonk. Oh god. Det är som att det är... Där, det är som en spegel under nästan så här, som man fastnar lite grann. Okej, okay, så. Stanna här lite grann. Så. Jag vet ingen aning vad det där är för något faktiskt. Är det en kattleksak typ? Gaze down at the aisles. Alright, kan jag på något sätt... Ah, okej. Okay. Lite sugen på se... För där... Det var där vi sprang och åkte. Det kan vara en hemligt under, men jag tror inte det. Så vi ska ditåt. Den där grejen jag till. Vi kör ditåt. Boink! Jag får inte så långt som jag trodde jag skulle göra.
Jag har så höga... Den där vägen har inte heller sett förut. Jag har alldeles för höga förväntningar på allt. Sån ja. Nej, jag kom inte upp där. Kommer upp någonstans här. Måste jag runt hela allting? Attans. Plessy, vi måste göra om den grejen. Plessy! Kom hit! Han är bra. Vi löser det. Kan det vara någonting på undersidan här? Nej, då så. Då vet vi det. Då får vi bara föra över kollan till. Tänker vi ska gå runt här så får vi se om vägen till fiende här. Haha. Värt det. Det där var det vi tog också. Precis, bra. Men du, då får vi göra den här. Vi får bara göra den här grejen för att ta oss dit bort, tänker jag. Boink. Boink. Det är ny. Det är därför. Inte konstigt då. Wow, och så måste jag ta alla mynten här. Ja. Det här kommer bli råsvårt. Kanske inte om jag inte boostar mig själv för mycket. Det kan ju gå. Okej. Okay. Vi går ut här. Ta den där mynten. Perfekt. Och så hoppar vi här. Hopp. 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 Oh my. Oh god, please. Oh god, please. Ah. Nej, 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 nej. Ah. Oh, okej, okay, det var lättare än jag trodde det skulle vara. När jag ramlade trodde jag nu är körd, men det gick bra. Det är förmånsvärt bra i alla fall, faktiskt. Ey, epic peppic, very nice. Pa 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 ra pa. Yeah. Bonk. Jag lägger in den här nu också, se vad som händer. Sboof. Sköt mig tillbaka till början bara, eller? Jag sköt mig tillbaka till början. Vi måste ha kattkraften! Åh, god, skynda! Skynda, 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 skynda! Vi måste ha special, special, let's go! Oh god, oh god, oh god, oh god, måste skynda oss. Skynda oss. Vi ska besegra den här gången. Let's go. Hopp. Jag löser det, jag löser det, jag löser det. Oh god. Oj, katterna blir arga. Attas bananer. Let's go. De mina kattkompisar blir arga. Vad är dealen med det? Stopp och belägg. Ah, vi ska besegra honom. I want the chance. Jag vill ha chansen. Jag vill ha chansen att besegra. Ja, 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 ja. Let's go. All right. Yeah, grr. Kom igen, Mario. Grr. Epic peppic. Very cool. Hör du, Bowser? Nu vet jag hur jag ska besegra dig. Med klona. Wow! Det var något nytt ju. Vad är det där? Oh god. Oh god. Jag vill slå honom på magen för det. Ah. Jag hinner knappt se honom bara. Okej. Okay. Ger. Hör du? Oh god. Oh god. Okej. Okay. Bowser. Jag har en till kraft där också ifall jag kör gillar mig, tror jag. Så det är tur det i alla fall. Nej. Det här är. This is my jam, man. Jag vill så slå han i magen när han snurrar förbi där. Men jag hinner som knappt. Jag vill som locka honom liksom. Hör du? Alright, gör en grej. Ja! Nej, men inte den grejen. Okej, okay, vänta. Jag gömmer mig här bakom. Jag ska skjuta eld. I'm not scared. Inte reddis. Ah, vad ska du göra då? Jag ställer mig bakom saker bara. Jag är inte reddis. Jag är ingen reddis. Den här gillar jag mest. För den här är lätt att dodgea. Hopp. Och så gör jag bara så här. Och så bara saboink. That's right. Hör du det? Grrr. Oh. Jag tror att han hade mycket mer liv kvar. Fast kanske blev, nu har han hälften livet. Då kanske han bara var less och stack iväg. I don't care. Eller ska han få nivå 2 förstås. Så är det väl. Gear. I och med att det är andra gången han möter honom. Nu kommer han göra någonting elakt. Aj, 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 aj. Hur ska det gå?
Eller sticker han? Jaha. Jag trodde han skulle vara bitter. Jag trodde han skulle vara bitter. Ah, ja. Det är som Bowser Jr. med mer att säga. Ah, jag kan inte förstå att han flydde igen. Jag menar, pappa han är bäst på allting. Men alltså, han vet att det är dags att fly när han har på flora. Ah, ja. Den här gigabellen är alldeles klet igen. Vi måste hitta mer catch shrines. Det finns faktiskt flera som redan varit innan också. Alright. Men det är inga problem. Åh, du vill också ha en liten kiss. Vart finns de små katterna? Har ni snott en av katterna? Är det så? Har ni snott en av katterna? Sitta tre stycken små katter. Det ska vara just den katten också. Som är så här orangevita. Men hur långt bort kan de vara? Kan de vara långt borta? Har jag varit där? Då har jag inte med Python. Där uppe igen! Jag ser en. Katten! Jag vill bara att du ska komma hem till din mamma. Katten! Så ja, du följ med mig nu. Nu är det så här. Jag var noga dig. Ah, okej, okay, så den får inte vara i vatten. Då vet vi. All right. Ja, katten gillar ju inte vatten, så det var inte helt otippat, må jag säga. Clawwipe Place Coliseum. Kan jag... Så här. Om... Hur långt kastar jag katten om jag kastar den? Okej, okay, så... Men jag, om jag står där, då kommer den ju försvinna. Ja, jag tänkte att jag ska använda för hoppa på den där Bowser Jr. Men okej, okay, absolut. Gör din grej. Kan man använda plats? Ska jag kasta? Ska vi pröva? Vi prövar att kasta allt vad vi kan. Nej, jag ska försöka lång jumpa där också. Men det syns som att jag kan gå där kanske. Men jag håller upp den. Nej. Kolla nu. Ah, jag var bara tänkt att jag kan ramla i vattnet första gången. Okej. Jag förstår. Attans bananer. Du här, varsågod. Ja, ah, en till liten unge. Varsågod. Yeah. Meow. Indeed. All right. Vi ska få en till kattunge. Vi löser det där. Förmodligen tror jag att det är... Boink. Det är förmodligen där ute, ska jag tro. Så vi ska gå dit och kolla. Men först ska jag kolla här bara lite snabbt. Det är snabbt att springa runt. Nanu. Sorry. All right. Sorry. All right, det var inte där bra. Epic. Men då måste jag... Det kan också bara vara... Alltså, antingen här uppe eller så är den där bort. Men jag tror... Det här känns som att det är för långt borta. Men vi går och kollar ändå. För här är också sådana vattengrejer. Så vi kan hinta om att här ska man... Ska man liksom gå. Ut och fara ner i vattnet, tänker jag. Kan vara en grej. Inte där uppe? Nej. Där borta är en catch shrine. All right. Varför är den så lätt tillgänglig? Är den bara här? Ah. Det är en luring. Jag visste, tänkte att det här såg ju jättelätt tillgänglig ut. Vad konstigt. Ah. Hela det här området är en stor luring. Jag var inte redo för det här just nu. Jag var på med annat. Kom igen. Jag var ute efter en katt här för tusan. Vi är på kattäventyr. Åh. Oh. Okej, så här ska Bowser också ha sin grej, jag förstår. Måste ha fler tillfällen det möts. Okej, men för då vill jag ju dit till Colosseumet eller vad det är för någonting. För det där borta katten kommer vara då. För det andra stället som vi var förbi där nu, det känns för lurigt. Det känns som att där är en hyss på gång. Jag måste bara komma upp här. Jag måste på något sätt... Clash with Cat Boom Boom. Hur kommer jag upp? Cat boom boom. Så det är en boom boom här inne alltså. I like it. Hallå, får jag komma in? Plessy! Jag ska behöva... Ja, här kan vi komma in. Jag ska precis säga, jag behöver hjälp in så hittar jag den. Epic. Boom boom. Oh no!
Cat boom boom! Oh no! Aj, jag ångrar mig. Come on man, come on man. Yes. Come on man. Ah, någon synd, det spelar ingen roll. Don't care. Wow, efter, nu, faktiskt såg jag såg faktiskt inte riktigt. Jag såg den precis i slutet, så det var lugnt. Epic! Epic boom boom! Wow, this guy. Got him. Epic, peppic, very nice. Och så den där här uppe, okej. Okay. Tornet är ovanför här. Awesome sauce. Awesome possum. Ooh, det är en kanin där utanför. Alright, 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 alright. I like it. Jag ska göra så här. Ta den där. Tackar. Och sen såg jag den där frågan först främst. Så den här. Yeah. Och så... Därifrån kommer jag precis. Då kan vi... Gå upp där. Let's go. Njau! Yes. Okej, okay, bra. Då ska vi se här. Vart ser vi... För det måste ju vara fler såna här cat things. Varför blir det med dosa så mycket här för? Här. Oh, okej. Okay. Oh, den ska vi ha. Så. Nej. Fling. Yeah. Very cool. Okej, bra. Då har vi en här. Och så har vi en kvar. Men då lågt sett borde den ju vara antingen här bakom eller på andra sidan där borta. Så vi får kolla här. Ingenting. All right. Vi får gå upp i tornet. Nu vänder här. Vi ser, vi får tips också för den delen. Ah, om du sparar upp ett extra power-up så kan du använda dem med att trycka den där knappen. Du kan hålla in den knappen så kan du använda power-up direkt. Absolut. Det är bra tips. Bra tips! Från alla lighthouses med snälla Mario. Oh no! Vart var det vi såg en grej? Vart var det vi såg en grej? Vi såg en grej där borta. Där har vi den, let's go! Plessy! Plessy. Plessy. Vi såg grejen här uppe. Duh. Oh god. Okej. Okay. Nu är det. Vart är du Bowser? Bowser, vart är du Bowser? Oh, får jag slåss med den igen? All right, jag tror att vi behövde 15 stycken. All right, men ta den här först. Sen tar vi slå med bjällan. Det är bra. Vart är du Bowser? Kan du ta den här Bowser? Kan du bara gör din grej? Han gör sin grej. Oh my god, han gör sin grej. Ah! Ah, gick bra. Epic! Woohoo! Yeah! Blast the Fury blocks. Bloink. Eller det här. Det var kul, man slått med han hela tiden. Lite epic faktiskt. Jag ska egentligen nita han istället, men... Ah! Vi får fler chanser. Det är liksom inget problem, man kommer tillbaka hela tiden. Epic, very peppic, very cool. All right. Hörrni, det här är ju råkul. Verkligen jättekul att köra vidare det här. Jag ska definitivt kika vidare i Colosseumet vart jag har den där sista grejen där. Så löser vi det till nästa avsnitt i alla fall. Det blir bananas. Tack för att ni har nästa gång. Det är jag Sando. Hej då!